Hejsan! Idag tänker jag ta mig an en utmaning och det var att göra en layout. Jag tycker om svartvita foto och jag tycker om svartvita papper. Så det var inte så svårt val för mig. Sen tycker jag väldigt mycket om Finnabergs stencil-tapestry. Så den ska jag väl använda. Vanligast är ju att man gör sina layouter på ett 12x12, alltså 30x30. Men jag har valt att göra mitt på en A4. Jag kommer till att göra det någonstans mitt emellan Art Journal och Mixed Media. Det är i alla fall min plan. Sen får vi se hur det blir.